Martin Lårdsson, välkommen till Öskå. Tackar, tackar. Hur har första dagarna varit? Mycket bra. Bott i England den sista tiden, eller hur har din situation varit? Ja, stämmer. Jag flyttade hem igen till Sverige i maj, mitten på maj. Mm. Och vad är dina förhoppningar med att vara här? Spela bra fotboll och förhoppningsvis vara med i toppen och kriga. De hörde av sig här för ett par veckor sedan och det var jävligt kul tyckte jag. Har alltid tyckt att Örebro spelar en väldigt bra fotboll. Mm. Och så har man ju några gamla lagkamrater i laget som snackar väldigt gott om klubben och stan och tränarna och sådär. Så det var inga konstigheter att komma hit. Det är Viktor Sköld och Åtvidaberg va? Ja, och sen Råp och DG i AIK. Kanske blir rätt in i hetluften imorgon, eller vad tror du? Ja, jag vet inte. Vi får se. Mm. Vi får se imorgon vi får laget. Mm. Vad har Axén sagt inför matchen och sådär? Nej, inte så mycket egentligen. Det är bara att vi ska göra det vi är bra på. Och försöka utnyttja de lägena som vi får. Och ställa om bra och sådär. De är ett skickligt lag också. Så att, jag tror det ska bli en riktigt bra match.